Gunilla von Platen heter jag och driver Exakt kundrelation med 200 anställda i Skellefteå. 2000 så såg jag att det fanns en enorm marknadslucka och potential på svenska marknaden. Vad jag såg det var att man hade möjlighet att kunna jobba med förädling av kundrelationer på ett mycket bättre sätt än vad man hittills hade gjort. Redan som liten så bestämde jag mig att jag skulle ha egen verksamhet när jag blev större, och jag har ju egentligen alltid varit extremt företagsam. Som liten, jag kommer från en väldigt stor familj med 8 syskon, och det är klart att där fick man ju inte allting hemma, utan ville man ha någonting så fick man ju se till att skaffa det själv. Så att det var ju allt ifrån att jag pallade grannans äpplen och sålde det tillbaka och började göra affärer och sprang till glassbilen och köpte glass för 50 öre pinnen, och så sålde jag det sedan för 1 krona pinnen, och det gällde att sälja snabbt innan glassen smälte. Min vision när jag startade bolaget är att bolaget skulle kunna ha minst 1000 anställda. Så att jag tänkte inte litet. Jag tänkte inte att nu ska jag bygga ett litet bolag på 10 anställda, utan jag tänkte stort på en gång. Och det var det som gjorde också att när jag investerade i min teknikplattform, allt jag gjorde, så investerade jag i någonting som är skalbart. Så att bolaget kan expandera med kort varsel och i princip blir idag hur stort som helst. Många tog inte mig på allvar, så när jag kom och presenterade det här att jag skulle göra detta, så var det många som tittade på mig och frågade, men det kommer han som bestämmer? Och då fick jag säga till dem att jag är ledsen, men det kommer ingen han, det är jag som bestämmer, det är jag som ska starta det här företaget. Och så försökte jag göra allt för att jag skulle se äldre ut, jag satte på mig glasögon och jag hade min knutblus och gjorde allt för att de skulle ta mig på allvar. Så att det är klart att det var ju ett hinder att jag var väldigt ung. Och sen så var det ju att jag var tjej, att jag var invandrare, att jag pratade för fort, att jag går för fort. Det kombinationen gjorde att det blev en del hinder på vägen.